Okej. Okay. Jag må guesstimate lite. Ja, att vi träffar den här därför. What the fuck? Vad är det? Du har så flux, I can. Du har så flux! Kan vi trickshotta? Knocka den nog! Du, kan vi trickshotta sist där? Okej. Okay. Ja, just det. Nej, men bara sån 360. Nu är det han sist där. Nej, det tog igen. Titta. Knocka den till. Nu är det sist där. Agat hus, du må vara trickshot. Han är ju samma dansen på far. Oh, fej. Jag trappar han. Det var 360. Hahaha.